Hallå! Välkommen till en... vad ska man kalla det för? Vlogg eller video? Ja, video. Där jag ska testa någonting nytt. Dock så ska jag inte testa det med någon annan än mig själv. Jag ska alltså testa en dricka. Den heter Skummetomte. Ja, det är verkligen skum. Men... det var min gubbe som fattade. För jag var nyfiken på den, för att den är ny. Den finns på klippkungen.se om ni vill köpa den. Jag vet inte hur den smakar. Jag tänker testa och kolla hur den smakar. Så jag tänkte försöka ställa ifrån mig. Sådär, där gick det. Och nu öppnar vi den. Den fästas. Den luktar skumtomt också. Lukta. Men drick någon gång. Jag vill också smaka. I hitflaskan. Nej. I hitflaskan. I hitflaskan. Den smakar verkligen skumtomte. Eller? Ja, för man är skum. Som sagt. Men den var jäkligt god. Inte så mycket smak tyckte jag att den var. Men jag vet inte vad man ska säga. Men... Mm. Vad tycker du den smakar som hjärtat? Man säger om man smakat skumtomte. Den smakar inte mycket skumtomte tycker jag. 7 av 10 då. 7 av 10? Mm. Ja, 6 av 10 får den av mig, men ja. Men alltså ärligt talat, den ser... Det bubblar i munnen. Ja, alltså, men den är ju rosa också, precis som skumtomte är. Kolla, där. Där har ni skumtomte. Där. Och den är inte skumtomte. Därifrån. Så. Den ser ut som det är färdig än. Ja. Ja, ni kanske inte ser det. Men ja, den ser ut så. Rosa, vit. Men den smakar inte riktigt som skumtomte faktiskt. Den är ganska svag i smaken. Jag vet inte vad man ska säga. Som att den smakar som egentligen. Men ja. Den är god. Och tycker man att skumtomte, den smakar så mycket. Den här smakar inte så mycket faktiskt. Den är god och passar barn om inget annat. Kanske en vuxen som jag som har barnskinnet kvar. Om man säger som så. Ja, jag ska inte prata så mycket mer. Men... Och just det, jag kan också rekommendera de här. Jag har öppnat dem för de var så jäkla goda. Det är så dumla med pepparkaksmak. Du vet, på julafton, pepparkakor. Den är jättegod. Jag lovar, jag älskar de här. Alltså, jag ska köpa hem såna fler såna. För jag älskar dem så mycket. Och sen, okej, om jag ändå håller på att fortsätta jobba. De här är jättegoda och allting. Den. Det är alltså plopp med djungelvrål i. Det är jättegott faktiskt. Det finns ju med gott och blandat och sådana saker. Men alltså gott och blandat, nej, det rekommenderar jag inte, för den är inte god alls. Alltså överhuvudtaget, den smakar ingenting. Den här smakar faktiskt djungelvrål. Den är jättegod faktiskt. Ja. Jag ska inte snacka så mycket mer, som sagt. Men jag hoppas ni gillar denna video och delar den. Ni får jättegärna dela, varsågod. Dela ut den. Tips er vänner. Om ni inte följer mig, så följ. För det kommer inte bara ut sådana här videos, utan det kommer ut massor andra videos. Jag brukar vara oftast med min systerson och gör massa videos också med honom. Och då hamnar jag på vissa videos och jag kan sådana saker. Och ibland kommer min hund med. Och ibland... Ja, det kommer massa roliga videos på både mig. Alltså på, av mig och av min systerson som sagt. Och jag... Han är inte med idag för han är inte här. Men som sagt, de här tre sakerna rekommenderar jag mycket mer. Som jag har visat i videon. Skumtomtedäcken, om den finns på klippkungen.se. Nu vet ni det. Jag kan skriva det i beskrivningen också. Jag... En sån här som hatar när allt är klippt och blö. Så jag kommer inte klippa någonting i den här videon överhuvudtaget. Utan det här gör jag nu. Live. Okej? Okay? Så vet ni. Tycker ni det är tråkigt med massa bla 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 bla. Så fattar jag. Ja. Jag ska tacka för mig. Och ja, jag har precis. Jag har rosa hår om ni inte ser det. Jag är galen. Jag vet. Galen. Men vi ses nästa. Och just det. Det kommer komma en video. När jag ska på kryssning. Festkryssning. Vill ni se det?
så skriv det i kommentarfältet. Alltså det kommer komma en video då. Men om ni vill se det, skriv det i kommentarfältet. Om ni vill se det, annars filmar inte jag. Då skiter jag. Men vi ses. När vi ses. Ja, just det. Där är min lilla hund. Så tumme upp. Och skriv om ni vill se henne också i massa videos. För jag kan filma henne i massa videos. Jag lovar. Jag vill inte liksom se det här. Som sagt. Ja. Vi hörs och vi syns. Och till alla som älskar. Hej då.